Ligger och solar ju plötsligt. Solen är inte där borta. Ja. Det ser roligt ut. Där borta är det. Ja, har du. Har du en riktig vilopaus? Där borta finns det bruden. Ja. Men ska du resa dig upp nu? Vadå? Om vi är. Nej, du ska inte söva. Om igen nu. Så ja, du kan ju resa på dig. Ja, det var en del att slänga. Ja, men. Ja, så ser det ut där borta. Ja. Ja, men. Är du så trött eller? Ja. Vi slängde ut. Det är min första vecka. Ja, andra dag sa jag ju förut. Och första vecka, ja.